Jag heter Linnea. Jag bor i Göteborg. Har alltid bott i Göteborg också. Jag pluggar nu UX-design som 28-åring. Men innan det så har jag egentligen bara jobbat. Jag skulle beskriva UX-design som ett kreativt arbete där man sätter användarna i fokus. Att man jobbar mycket med hemsidor, appar och sånt för att göra oss användarvänliga som möjligt. Det som utmärker en bra UX-designer är om man alltid fokuserar på användaren först före liksom pengar och allt sånt där. Att man ändå alltid värdesätter det som högst. Det skulle jag säga är det. Det som utmärker mig som en bra UX-designer är att jag älskar att arbeta kreativt. Det är därför jag valde det här yrket från början. Det är nog det. Och sen så med användarvänligheten i fokus. Det finns så mycket, man har stört sig på så himla mycket genom åren och ändå sett så här, hur lätt det skulle kunna vara att ändra det. Och, ja, det gör mig taggad. Tanken av att liksom förbättra någonting. För att det finns oftast en bättre lösning. Liksom. Jag valde att börja plugga UX för att jag var intresserad av IT, jag var intresserad av psykologi och någonting inom design. Och först var jag då inne på design i kläder och IT i, ja, jag vet inte ens, men så hittade vi det här. Det var egentligen min mamma som hittade det och sa jag hittade det perfekta för dig och kände jag bara ja, det här är perfekt för mig. För det har allt som jag vill ha blandat i ett så det blir inte för mycket av någonting utan bara perfekt. Min uppfattning av UX har förändrats något från att jag började, från innan jag började plugga till nu. Och det är ändå att det är mycket mer så här, intervjuer och sånt där. Jag tror inte jag hade uppfattat det innan riktigt att det är så mycket research på det sättet i alla fall. Sen är det väl också det här med presentationer som är någonting av det absolut värsta jag vet. Det blev jag ju på ett sätt positivt liksom överraskad över med tanke på att jag faktiskt kan lära mig att bli bra på det då kanske. Ja, så det var jag inte riktigt beredd på. Något som har känts väldigt bra med detta första året är att jag har märkt att jag utvecklats på många plan. Framför allt när det gäller att vara i en grupp och att ta ansvar över arbetet. Liksom, jag kör hela vägen in även om jag får sitta på natten i princip. Liksom, så kommer jag fortsätta för jag kan inte lämna ifrån mig ett arbete innan det känns okej, bra åtminstone i alla fall. Så det är någonting som jag har upptäckt med mig själv. Mitt mål med att studera UX är egentligen att jag ska kunna bestämma över min egna tid. Och att jag då, så att drömmen är väl att kunna så här frilansa, kunna göra ett projekt och bara det blir den här summan och så kan jag sprida ut den tiden hur jag vill bara jag får det klart liksom. Det hade varit kul att jobba med någonting inom miljötänk. Det behöver inte vara liksom rakt av miljötänk utan att det är ett företag som ändå tänker på miljön liksom, som inte är inom den branschen så. Ja. Men framförallt frilansa, kunna välja själv liksom, över min tid. Våren 2027 skulle jag nog se att jag arbetar. Jag tror att jag arbetar på ett företag, jag är anställd. Liksom. För att jag är en sån person som jag gillar att liksom känna, eller jag klarar egentligen inte av att inte känna först att jag är väldigt säker på någonting innan jag faktiskt går vidare liksom. Men drömmen har ju varit att jag redan då känner bara wow, jag kan frilansa, jag är asbra så, men det är inte jättetroligt faktiskt. Jag behöver nog mycket erfarenhet och så för att känna att okej, men nu behärskar jag det här. För att kunna nå min dröm då att bli frilansare så tror jag att det egentligen bara det kräver att jag får jobba mycket med människor som kan UX väldigt bra. Kanske att man får testa lite olika arbetsplatser för att få olika. För jag kan tänka mig att många, eller så har jag uppfattat det i utbildningen, att det är många som använder olika liksom, arbetssätt och sånt där.
Så att det kan vara bra att testa en del, och det tror jag att jag kommer behöva göra innan jag känner att okej, men nu har jag all information och nu kan jag göra det jag tycker är bäst av det här liksom. Så att vägen till frilansning är mycket erfarenhet av folk som kan och jobba med folk som kan mycket.